Yes, då kör vi från början. Nu kör vi restart här. Nu ser alla och hör, hoppas vi. Ja, det verkar vara en knasmiljökoppling. Jag försökte fixa det här. Ska du dra igång först då, Jon? Ja, som sagt, gamification versus playification. Och vad vi menar med det, det kan ju komma om en liten stund. Så vi börjar med att presentera vilka vi är, tänker jag. Jon heter jag, Jon Back, och jag sitter på Uppsala universitet där jag är biträdande lektor på institutionen för informatik och media. Mer precis så, nu blir det en massa värdeord på, staplade på varandra här, så ni tar dem ni gillar helt enkelt. Så mer precis sitter jag på ämnet människa-datorinteraktion där jag sysslar med designforskning. Och i första hand så tittar jag på teknikförstärkta hybridupplevelser, alltså när teknik och det fysiska möter varandra och är intresserad av hur man skapar lekfullt engagemang i publika miljöer. Så det var en himla bunt ord som förhoppningsvis betyder någonting för er, men ni får veta mer här också. Karin, hann du säga vad du... Ja, lite grann, men jag tror att det hackar så mycket. Jag tror att du hackar så mycket så att du tar ett omtag där. Nu hoppas jag att det ska funka bättre. Karin Johansson heter jag, och jag har då också jobbat med Jon på Uppsala universitet i då det här lekfulla sakernas internetprojektet som jag har jobbat med också i ett projekt som heter GIFT som handlar om hybridupplevelser på museer. Och utöver det så är jag pedagog och upplevelsedesigner och har jobbat med pedagogiska rollspel bland annat. Och jag har jobbat på Jamtli-museet och jag har jobbat just nu i ett projekt till exempel med Västernorrlands museum. Så att för att göra olika så här interaktiva och lekfulla upplevelser för lärande helt enkelt. Så det är det jag gör. Och så gillar vi att leka båda två, tror jag. Det kommer fram. Lite av det ni ska få höra idag finns på den här bilden där ni ser mig i bakgrunden som håller på och fixar med det ägget som Karin står i förgrunden och leker med precis just här. Karin. Ja, det första vi ska titta på lite grann är varför är det viktigt att inkludera interaktivitet och lekfullhet. Och jag säger som tidigare talare här att det är lite att slå in öppna dörrar i det här sällskapet på många sätt. Men det är ändå viktigt att tänka så här, men varför ska man göra någonting som inte bara gör det bara för att eller sådär. Och det här är värdeord som är plockade ur den här boken som har kommit ut i år som heter Museums and the Challenge of Change. Och här har de då listat bland annat vad är viktigt för museiupplevelser för millennials och generation Z. Alltså de som kommer och allt mer blir den nya bulken av museibesökare. Och då är det här värdeord som lyfts fram. Millennials och generation Z, de är ute efter upplevelser. De, jag säger vi, de, det är lite olika här i publiken tror jag också, vilka man känner att det är ett vi eller... De är det här. Upplevelser är jätteviktigt. Man vill ha en upplevelse. Man vill ofta ha en unik och personlig upplevelse så, som man gärna kan dela. Man vill dela upplevelser både på plats så att man är social. Till exempel att liksom, café till exempel och sådana platser kan vara jätteviktiga. Men man vill också dela det på sociala medier och på olika sätt i sina nätverk. Man vill ha interaktivitet. Man vill kunna förändra. Man vill att det ska varieras, man vill få en ny upplevelse, en ny unik upplevelse nästa gång man kommer. Det är också viktigt att det är kollaborativt, att det är något man gör tillsammans eller att man kan vara medskapare och känna att man är liksom approprierad eller med och äger det här som man ser och som man upplever. Kreativitet är jätteviktigt och att det är förändringsbart och det hänger ihop med den variationen, men också att man själv ska kunna förändra och själv ska kunna påverka på olika sätt. Och sen är det den sista rutan här som jag tycker är intressant också, att för millennials generation Z är så här, inte teknik för teknikens skull. Det är ofta äldre målgrupper som är fascinerade av så att säga själva, enligt då Blackie, av själva tekniken. Men att många sådana studier visar att de här yngre generationerna, de är inte där för teknikens skull, utan de är där för upplevelsen. Sen kan tekniken vara en väg för att nå upplevelsen, men den är inte ett självändamål. Det är inte så här, VR, utan det är så här, vad får jag för upplevelse av den här VR-upplevelsen helt enkelt. Så det är liksom det som listas när man gör så här mätningar för vad vill millennials generation Z ha av sina museiupplevelser. Och det funkar ju också tvärtom då. Finns inte det här,
då kommer de kanske inte. Då söker de sig någon annanstans. Då letar de, har ett sånt utbud av, ja, kanske inte nu under pandemin, men i normalfall i alla fall, ett stort utbud av platser att ta sig till, både fysiskt och digitalt. Så då väljer de, är de ganska picky. Men de är intresserade av vad museerna har att berätta. De är intresserade av contentet. Så det ser man att de vill, men de vill ha det på, paketerat på specifika sätt. Yes, jag tror jag är färdig med det. Är jag nu? Så vi kommer att prata om två koncept här. Ett som vi hör lite grann hela tiden, gamification. Och ett annat som vi brukar prata om, det vi kallar för playification. Och jag tror att Karin hade någon sorts varning för dataspelsprogrammerare förra gången hon presenterade. Och jag säger en liten varning för gamification-programmerare den här gången i sådana fall. För när vi pratar gamification är det väldigt lätt att det här blir väldigt ytligt. När man säger gamification så börjar man ofta prata om det som brukar kallas för PBL. Points, badges and leaderboards. Du gjorde det här, därför fick du en poäng. Grattis. Du har fler poäng än den här personen, därför så står du högre upp på leaderboarden. Grattis. Men vad det här faktiskt betyder, det är någonting som ganska ofta försvinner lite grann. Så här har vi ett exempel på vad gamification skulle kunna vara. Och en utställningsmonter som jag tror att vi ser liknande på ganska många museer idag. Några barn sitter och tittar på en skärm och klickar på lite knappar och försöker tävla för att få några poäng här. Det här handlar mycket om trial and error, alltså att man trycker på knappen och så ser man vad som händer. Och man lär sig liksom de här spelmekanikerna, men mekaniken är oftast inte så starkt kopplad till vad som faktiskt händer. Ofta ligger det fokus på att hur många poäng fick du, var det mer än mina poäng? Det finns någon sorts vinnande perspektiv på det. Och tyvärr också väldigt ofta fokus på skärmen. Tyvärr säger jag, därför att jag har en annan uppfattning om hur det ska vara, naturligtvis. Men vi kan bläddra tillbaka där bara. Hanna. Ja, jag insåg att den hoppade över en grej. Så. En sak som jag brukar säga väldigt ofta är att spel är ett jättebra sätt att lära sig saker. Men det främsta som du lär dig av att spela spel, det är att bli bra på just det spelet. Så att det här faktiskt överför kunskap till den som håller på med det, det är inte alls lika säkert. De kommer bli superbra på att klara den här frågesporten, men att de klarar frågesporten behöver inte nödvändigtvis betyda att de har lärt sig vad som fanns i den. Det man kan se i ett pedagogiskt perspektiv är att det ibland till och med kan få motsatt effekt, för det man gör är att man börjar browsa, alltså man letar snabbt efter, alltså man gamar systemet, man letar efter vad jag behöver hitta. Så om du till exempel ska läsa en text och så är det en frågesport som är så här, hur många gick över bron, då spanar man bara efter en siffra i texten och läser kanske inte sammanhanget, alltså själva så här narrativet går förlorat. För att man letar efter särskilda saker. Den här bilden nu den här har jag liksom, den här bilden är från ett museum som handlar om amerikansk ursprungsbefolkning, och då är det frågan liksom, hur djup blir den här upplevelsen man får genom att göra den här lilla frågesporten. Man lär sig väldigt specifika saker när man gör frågesport liksom, och det vet kanske folk som har suttit och kört frågesportspel, att man lär sig ganska snabbt vad jag ska klicka på för att så snabbt som möjligt, och ha man möjlighet att klicka flera gånger, då gör man det istället för att faktiskt ta sig tid att fundera på så här, vad betyder det här. Det blir väldigt svårt att få till en djupinlärning eller en djupare reflektion. Det går, men då måste man jobba väldigt mycket med hur man gör det, för det kan vara lite så att slänga på, limma på ett så här quizlösning ovanpå en utställning. Det är inte säkert att det förhöjer upplevelsen av utställningen, och inte heller säkert att det gör att folk lär sig mer av själva utställningen, om det görs liksom ogenomtänkt. Så, att säga. Så när man designar för lekfullhet och för spelfullhet, så är det superviktigt att förstå att spelet i sig också skapar en situation, det skapar någonting med de här människorna, så att varje spelmekanik kommer att skapa situationer som är väldigt viktigt att designa för det man vill uppnå, om det nu är lärande eller eftertanke eller vad det nu är. Och här brukar vi säga att spel som
den klassiska sättet att se på vad spel är för någonting är kanske inte det bästa sättet alla gånger, utan vi kanske snarare skulle fokusera på leken som ofta är en öppnare form. Om ni tittar på de här små definitionerna så är det några av de här standarddefinitionerna på vad spel och lek är för någonting. Så längst upp till vänster så hittar ni vad ett spel, a complete episode or period of play ending in a final result. Så att man faktiskt, man gör någonting, det finns en början, det finns ett slut och det finns, ofta så finns det också ett resultat, någon som vinner. Medan lek handlar snarare om att aktivt engagera sig i en situation, och det kanske är oftast en luddigare gränser på när den börjar och när den slutar, och man gör det för någon sorts nöje för att göra det snarare än att försöka vinna, försöka uppnå ett resultat. Och det beroende på om man tittar på det som det lekfulla engagemanget eller det spelfulla engagemanget, så landar man i väldigt olika typer av design. Så tänker man på spel som spel, då när man designar för det i den här typen av miljö, så kommer man att göra gamification. Man kommer att tänka på speldesignelement, man kommer att titta på starka regler, man kommer att titta på vinstkriterier och sådana saker. Så att bara för att man har det tankesättet med sig från början, så landar man i att bygga den typen av design. Medan om man istället har tankesättet lek, så tror vi att man kommer att hitta intressantare upplevelser som går att engagera sig i för sin egen skull. Man skapar ett lekfullt engagemang, man behöver kanske inte nödvändigtvis lägga in dem i tävlingarna, eller om man lägger in tävlingarna så kanske vinsten inte är det viktigaste. Och regelverket kan vara lite vagare, utan det är att man är där och gör saker som gör att man skapar en upplevelse som sen ger eftertanken, som skapar lärandet eller vad det är nu man vill uppnå. Där tänker jag också att det är viktigt också att, oj, du kan bläddra tillbaka, jag ska bara. Ja, jag ser inte mer. Jag tänker också att det är viktigt att tänka att det är en flytande skala också. Det är inte så att det är antingen 100% game eller 100% play, utan det är ju, finns ju liksom, om man tänker, och gamification handlar ju ofta om att man liksom spelifierar något annat, till exempel en museiupplevelse liksom, istället för ett rent spel. Men om man jämför med rena spel med game och play, så har man ju nätkasinon, där det är bara liksom belöningsfunktionen, att man liksom vinner pengar. Det är inte så att jag får en djup spelupplevelse, jag känner inte att jag är så här, kanske, alltså man blir immersed bara på grund av det liksom, de triggers man får av det beroendeframkallande spelmekanikerna liksom. Och det är väl ingen som vill kanske överföra dem, även om det kanske skulle generera fruktansvärt mycket besökare, så skulle det kanske inte ge särskilt mycket liksom. Om man tänker att liksom, åt andra hållet i den världen, så har vi till exempel Minecraft, som är väldigt mycket play, alltså det är väldigt mycket man liksom skapar för skapandets skull, det finns inte ett slutmål eller man försöker vinna, man gör ofta det tillsammans och så vidare. Så att det finns ju liksom, man kan lägga sig på den här skalan, men precis som du säger, Jon, så är det så att använder man ett visst begrepp, då blir det liksom det man ser framför sig också. Det är game och gamification, eller är det play och playification? Och här pratar vi play i dess vidaste bemärkelse. Det är ofta så att det här är någonting som kanske händer i barnhörnan. Alltså man bygger en ganska så här, kanske immersiv upplevelse, så häftig, man bygger upp liksom miljöer och man skapar liksom för barn. Och i dess enklaste form kan det vara så här, på ett konstmuseum så får man möjlighet att måla tavlor själv, inspirerade av de konstverk man just har sett. Men ofta kan det ju vara så att den typen av upplevelser som egentligen är liksom, kan vara en bra upplevelse för alla typer av åldrar, om de anpassar sig till, stannar ofta i så att säga barnavdelningarna, och sen förväntas de vuxna gå runt och titta på klassiska montrar till stor utsträckning. Och det är ju det man ser nu med de här nya generationerna som kommer, att de vill ha den där ökade kreativiteten och lekfullheten. Det är liksom någonting de letar efter i sina upplevelser. Jag är klar. Yes, då tar vi lite exempel här och sen så ska vi väl börja på att wrap up. Vi har typ 5 minuter kvar här. Så. Här är en grej som vi gjorde på Tekniska museet. Det var det är bara en prototyp, men den är ganska avancerad för att vara en prototyp, skulle jag säga. För vi byggde en hel utställningsmonter, men den är inte tänkt för att stå i evighet. Men här var vi inspirerade av escape rooms och byggde pussel. Så den har ju en spelmekanik på det sättet. När man kom in i rummet från början så ser man den bilden som ni ser längst ner till vänster, så finns en karta med knappar på. Och sen runt om i utställningen så finns det pussel, och det finns en story om den personen som, samtidigt som det här är en utställning som visar upp kommunikationsteknik från sekelskiftet,
Alltså inte det senaste sekelskiftet utan sekelskiftet innan där, 1819. Så är det också en halvdold historia om en person som har varit ute på resor och lämnat efter sig skatter för hennes barnbarn att upptäcka. Och då finns det ledtrådar till vad de här är runt om i montrarna. Men att vinna eller att klara det här är aldrig speciellt centralt. Och det finns ingen mätning om hur fort det gick och sådana saker. Så om man spelat ett klassiskt escape room så är det ofta så att du har 50 minuter på dig att klara pusslarna och sen så ska du se om du klarar det eller inte. Det är inte centrum här. Det viktiga här är att gå runt i utställningen, uppleva utställningen, du kommer att hitta sakerna. Och förhoppningsvis så hinner du titta på sakerna också. Och ett sätt här för oss där vi har medvetet jobbat bortan för att bara göra poängen, eller vad man ska säga, är att alla pussel är kopplade till någonting som vi vill att de ska lära sig och vill att man ska få känna på riktigt. Så till exempel så finns det en morsesändare på en del av lokalen som är ihopkopplad med sladd till en annan sändare, eller en annan sändare-mottagare, de är ju både och. Så att man, från ena sidan kan man skicka en signal till en annan sida. Och på den sidan man skickar signalen så finns det, ja, den är liksom en del av liksom den här miljön. Och där hittar man en morsekod utritad. På den andra sidan så ser det mer ut som en Science Center-monter, där man pratar om vad morseteknik är och hur det fungerar. Och där finns det avkodnings... alltså tabeller på det som sagt, så här ser de olika bokstäverna ut och så vidare, vilket gör att man kan ju ta sin kamera och fota av den här koden eller skriva av den på papper och bara gå bort till den andra sidan och göra den. Men när man tar så kan en sitta på ena sidan och en sitta på andra sidan, så kan man faktiskt skicka den här koden emellan, så man får liksom en känsla för hur det faktiskt fungerar och inte bara den här så här var det och så här är det klassiska instrumentet, så här gör man. Att man får faktiskt sätta sig ner och göra de här sakerna för att få en känsla av att okej, nu fattar jag vad det var som var grejen. Så att har man då aldrig upplevt en sån här, så är det inte bara det. Jag tror att de flesta någon gång har läst om morsekod i skolan, men att faktiskt sätta sig ner och knappa på den här maskinen ger liksom en mer av en upplevelse om vad det handlar om. Och sen så klarar man det pusslet och så klarar man en bunt pussel till. Och sen så småningom så har man klarat alla pusslen förhoppningsvis. Eller inte. Och då lägger vi inget större värde i det. För att det handlar liksom inte om att vinna och du får inget jättepris. Utan när du trycker på en knapp på den här kontrollen nere till vänster och visar att så här, då har du, längst till vänster så har du, ni ser dem längst ner i bilden, så ser ni några bilder, det är de olika pusslen. Och sen så leder varje pussel till en stad i världen och de ser ni utmarkerade på kartan. Och varje gång man markerar upp det här pusslet är leder till den här platsen. Då får man ett litet pling. Och sen när man har klarat allihopa så säger den pling, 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 pling. Och det är den enda vinsten. Men när vi pratar med folk efteråt så upplever de en jättestark känsla för det här plinget. Alltså ja, jag fick det här. Men vi lägger som aldrig några stora värden med att gå ner till receptionen och lämna in din lapp så får du en nyckelring eller något sånt. Utan vinsten i sig är inte viktig, utan det här lilla plinget är nog för att skapa en intern känsla av att jag har faktiskt tittat på hela den här utställningen och upplevt och hittat alla de här pusslerna. Så att det handlar väldigt mycket om att skapa interna värden för människor. Nu tänkte du ta över, Karin. Ja, de sista sekunderna. Yes, och jag tänkte ta ett annat exempel också så att vi får se lite med playification. Och det är då en lekmiljö där vi har jobbat med lek och lär kring biologisk mångfald och artkunskap bland annat. Och här ser vi då att vi har jobbat med, bara så att ni ser lite exempel, med så här, att det ska vara nyfikenhetsdrivet, alla de scenarion som finns. Ingenting har något slutmål, man vet liksom inte vad det ska leda till, utan man utforskar. Man kan vara många tillsammans på varje installation. Det är väldigt vanligt att man skapar upplevelser där man är själv, och människor vill inte vara själva oftast. Och också har vi gjort möjlighet att kunna programmera om den, så både barn och vuxna kan skapa nya scenarion i ett enkelt scenarioprogrammeringsverktyg, så att vi hela tiden kan uppdatera och det händer nya saker. Du kan bläddra vidare, Jon, så ska vi kika på ett specifikt exempel här i den nästa slide. Och då har vi jobbat med upplevelsebaserat lärande. Här är en sagokoja.
Och den kan man kliva in i och det finns 4 sittplatser. Det får också plats. Vi har sett när vi har gjort studier att det kan vara så 16 barn där inne samtidigt att lyssna. De knör ihop sig, det funkar. Så sitter man, så finns det en sensor på varje sittplats och det triggar igång sagor. Och då är det icke-linjärt berättande så att man kan byta plats för att välja vad som ska hända i sagan. Och sagorna handlar då om olika djur i naturen och är skrivna av en författare och inläst av riktiga röstskådisar, så att det är liksom mycket spännande. Och här tittar man inte på en skärm utan man tittar på den naturen där djuren skulle kunna tänka sig befinna sig. Så att här är det liksom väldigt viktigt att man ska lyfta blicken, liksom, att man ska sitta. Och vi har sett att barn kan sitta väldigt länge här och lyssna, så byter de plats och så lyssnar de och så flyttar de runt och lyssnar. Och här är teknikförstärkningen medlet och inte målet. Alltså vi började inte med vilken teknik ska vi använda, utan vi börjar med så här, vad är upplevelsen, och sen väljer man teknik efter det istället för att tänka vi ska använda den här tekniken, vad ska de uppleva? Och den ändrar sig över dag och tid. Det här är Linköping i Majestatshagen. Och så att varje dag är en ny saga och sen är det olika sagor på sommaren och vintern och på olika tillfällen, så varje gång när det kommer till lekmiljön så är det nya sagor, så det finns något nytt att upptäcka. Det är inte samma trälja som liksom har rullat i 5 års tid utan de ändras hela tiden och det gör att det blir liksom något nytt att hitta varje gång. Så det var den, så kan vi ta sista sliden, så vill vi bara göra en liten call to action här. Vi har dragit igång något som kallas för Play Network, där vi försöker samordna professionella människor som jobbar i olika former med att leka och interagera lekfullhet. Det kan vara museer, kommuner, företag av olika slag. Så vi har precis haft den första nätverksträff och kommer att ha fler där också. Vi vill absolut inte konkurrera med nätverket Filmerkiva Medier, utan vi tänker the more is better. Att man kan liksom hitta olika sätt att samordna. Här är fokus på just lekfullheten och interaktiviteten, de lekfulla aspekterna som vi tittar på i det. Så gå gärna in där kommer vi också samla forskning och sådana saker om man vill läsa det här som vi pratar om, vad baseras det på? För det baseras ju då förstås på den här omfattande forskningen både från Uppsala universitet och internationell forskning. Så, tack för oss! Jon, det är så jättespännande det ni jobbar med. Och det är inte första gången, åtminstone du är med här Karin och berättar om det ni jobbar med. Och jag tänker att säkerligen är det många som lyssnar nu som vill liksom höra av sig till er och inleda samarbeten och sådär. Kan de höra av sig och få rådgivning och workshoppar och sånt där? Vi älskar samarbeten. Vi alla hör av er jättemycket och ofta och länge, höll jag på att säga. Nej, men vi vill verkligen jobba ute i verkligheten också. Vi vill inte att bara ska vara liksom, utan vi vill ju göra action research och vara med och se till att man faktiskt kan jobba med faktiska konkreta projekt, så att det är superintressant. Vi skriver mejladresser här nere i chatten också, så att hör jättegärna av sig, även om det bara är någon liten fråga eller vad som helst, sånt älskar vi. Jag brukar prata om ena foten i akademin och andra foten i industrin, för att för mig känns det enda sättet för akademin att vara relevant i de här sammanhangen är att man också har ett sammanhang. Så både Karin och jag driver liksom företag vid sidan om för att kunna, kanske inte så mycket för att tjäna pengar som för att kunna hålla samtalet öppet. Men det gör att man kan ta sådana uppdrag och det sprider liksom budskapet på bägge hållen. Så att jättegärna, hör av er. Vi tycker om att prata. Ja, jag tänker så här också, att det hade varit jättespännande i något av rummen efter, i slutet av dagen, hade man kunnat prata vidare om det. Jag tycker ju att det du sa Karin om beroende museibesökare ändå lät rätt trevligt faktiskt. Även om hellre det än att de är på nätkasinorna i alla fall. Ja. Jag måste till museet igen. Alltså jag har bara varit där. Ja, precis. Ja. Men jag tänker vi behöver gå vidare till nästa punkt.